1976 så kommer den första filmen om allas vår favoritboxare Rocky Balboa. Manuset skrevs på endast 3 dagar till den här storfilmen, och den skrevs av filmens huvudroll Sylvester Stallone, som på den här tiden var relativt okänd i Hollywood. Stallone var väldigt tydlig på en sak när han skulle sälja manuset. Ingen annan än jag får spela huvudrollen, sa han, när han lämnade över manuset till producenterna. Till en början tackade Stallone nej till $325,000, eftersom han då inte skulle få spela huvudrollen. Men efter ett tag gjorde man upp om att han skulle få spela sitt livsverk, men då endast för $35,000 för sitt manus. Filmen handlar om en bortkommen boxare som fördriver sina dagar med bland annat att driva in pengar åt skumma typer och att boxa svart för lite extra pengar till hyra och mat åt sig och sina sköldpaddor. Men han får sitt livschans och han tar den. Filmens budskap är nämligen att ger man sig fan på något så kommer det att funka. Och året efter så tar filmen hem 3 Oscarsstatyetter, bland annat för bästa film och bästa regissör. Och i och med detta så har alltså Sylvester Stallone tryckt in nyckeln i Hollywood-dörren och vridit om och samtidigt banat iväg för en lysande karriär. När vi ser Rocky Balboa i början av filmen så är han alltså lånehajarnas högra hand. Han slösar bort sitt liv eftersom han har bättre egenskaper än så här. Därför är det extra roligt att den dåvarande världsmästaren Apollo Creeds motståndare drar sig ur efter en skada i handen. Apollo tvingas därför att välja en ny motståndare. Gärna någon erfaren, ung och med lite stingig. Men han får absolut inte bli för farlig för Apollo eftersom han inte vill förlora. Och valet hamnar på Rocky Balboa. Till en början så är Apollo Creed väldigt kaxig, men han ska snart få äta upp sina ord. Och när Rocky får reda på att han ska möta världsmästaren så tar han chansen och han skaffar sig en tränare. Och tränaren spelas utav Burgess Meredith, som de flesta Batman-fans känner igen som skurken Pingvinen i 60-talets tv-serier Batman. När det blir dags för match i slutet av filmen så kan man ju verkligen säga att det är en jämn match. Och Rocky lyckas att stå upp efter samtliga ronder. Men den som vinner är Apollo Creed med en knapp marginal. Detta skiter Rocky fullständigt i eftersom han ändå ser det som en seger att han fortfarande kan stå upp och lever. Han gratuleras av sin flickvän som han träffar i filmen i en djuraffär. Apollo Creed är väldigt glad över vinsten, men han är inte nöjd. Därför ska det inte dröja länge förrän de båda drabbas samman i en returmatch.